Hyvönen, Söderberg, Esamäki, den går på fjärde, skjut Nygren och då är det mål. Det är 1-0 hemmalaget Broby Söderhamn och där åldermannen om man får kalla det. Han fyller ju 40 år om en knapp månad, Jonas Nygren. Lite mera hockeybakgrund på Erik Anders där. Oj, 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 oj! Kaptenen Joneby kvitterar här i Helsingus Arena och ja, den sitter rakt upp i taket. Ja, rakt upp i första krysset där av Joneby. Han sitter i en bra vinkel här också så att ja, det är inte så mycket att säga om. Landström. Ja. Där går fram den här passningen. Johansson är ren och skjuter rakt upp i taket, gör han. Oj, oj. Ja, Erik ja. Anders. Västerås igen. Oj. Ja, det är mål. Det är mål. Han slår in den precis innan mållinjen var Robin Andersson. Den här omställningen att det har varit kallt och så blir det varmt. Oj, oj, oj. Oj, oj. Samtliga Brobys försvarar missar bollen och Kristoffer Fagerström är ren från halva plan mot Max Bergström. Fagerström 1-4. Och det är inte ett behov av målen så länge. Nej, precis. De har ju suttit liksom lite förra sätet. Återigen här då Fagerström. Och han flippar den förbi Erik Anders också i fri igen Fagerström och gör 5-1. Han gör 5-1. Kristoffer Fagerström, ja. Två mål på två minuter ifrån spetsen där uppe i VSK. Ja. Ut på Jesper Ölund. Ja, slår in bollen och det blir läge, det är mål. Det är mål. Han plockar ner den Jonas Engström och sen är det väl på eget bevåg så att säga. Det är väl inte dumt att skicka en liten slumpbolla. Nu kommer VSK här återigen och ja, i stolpen, i stolpen. Och returen då, det är mål, det är mål. Ja. Det är Hermansson som fyller på ifrån halvpositionen. Ja, och skottar in den här returen. Ja, men så är det lite grann. Komma till en ny klubb och så är det inte helt enkelt heller. Robin Ölund då. Ja, bra fin räddning. Fin räddning också. Ja, den går i mål, den går i mål. Jag tänkte att den gick ut i hörna för den passerar i kortlinjen, men den är alltså innanför stolpen, det där avslutet ifrån Robin Ölund. Och då... Han är ju mest känd för sin passningsklubba, Bruno Jonsson. Men då är det ingen stor kvalitet. Här då, Engström, det var igen för VSK. Joel Engström, ja, han är lite som en atommyra där ute på plan och han går igenom allt och alla och stänker dit bollen. Ja, det tycker jag. Man inleder ju trots att man är en man mindre i nästan första 10 minuterna i andra här så kontrollerar man det ju på ett väldigt, väldigt bra sätt. Broberg skapar i princip ingenting här och så får man... Sändningen presenteras av Stay Live.